Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till Pokémon Sword och Pokémon Nuzlocke, som är den första Nuzlocke jag gör här på kanalen, vilket är fantastiskt kul. Och det är också jätteroligt att se det så många som är taggade på den här Nuzlocke-serien. Ni som inte vet vad det handlar om och vad det innebär, så finns det information nere i informationen ifall ni vill veta. Men jag kommer också till och med, jag tänkte över lite grann det här med giftade Pokémons. I spelet kan jag få giftade Pokémons av NPC:er och liknande. Då tänker jag så här, i reglerna så passar jag ingenting emot det, så jag kommer ta emot dem, men jag ska inte ha mitt main crew, om inte något som jag blir jättetaggad på. Med det sagt så är det ju en del C-gubbe, en slowpoke jag kan få också, så här, som är psychic, tror jag. Ja. Och så den kan jag gå och hämta egentligen. Jag tror jag måste fånga den, men det kan jag alltså göra. Det är inte mot reglerna, jag tänkte bara så folket om det. Whatever, nu fortsätter vi. Hej hopp! Hej hopp. Hej, det där du! Jag är astaggad, vi ska battle du och jag! Vilken ordning har jag på Pokémon sen? Okej, okay, whatever. Jag är råtaggad, jag vill veta, vi ska kolla på varandra! Absolut, hopp, vi kör. Yeah! Pokémon Trainer, hopp! Let's go! Jag har inte levt upp mina Pokémons alls faktiskt, så det här blir spännande. Wolo! Toast, kör! Toast är jag råtaggad på nu faktiskt. Ja, kom igen nu kompis, det här är min chans. Sista chansen vi kan se innan vi går upp i gym challenge. Okej, okay, det är level 11. Kolla här. Ska vi göra en... Vi gör en supersonic. Let's go supersonic! Ja, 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 ja! Wooloo, what are you gonna do? Slå dig själv! What? Ow! Okej, okay, whatever, nu gör jag growl. Nej. Du gör inte illa min bro. You ain't hurting toast, man. Jag skulle gärna vilja ha en vattenattack med den här innan vi går in i nästa område faktiskt. Gör du growl? Nej. Okej, kan den här göra... Nej, just det, den special... Special defense... Men vi kör mudshot, let's go. Mudshot du! Oh, yeah. Yes, be down! Inget tackle, lägg av nu. Vad hände? Vad blev det av med confusion? Vad hände? Jag gjorde ju confused! Attans bananer! Räcker det med till? Det räcker med till. Det är bra. Bara han inte growlar igen, typ. Adjö! Lägg av, bra! Maddechotto! Det är bra att bli av med någon. Kom igen. Det var krypto till och med. Eller? Det såg inte, kanske. Yeah! Ge mig all XP. Det är bra. Flow level upp. Awesome. Och Lasse. Bra där, Lasse. Snyggt, Lasse. Grokey. Ja, men då byter vi. Då byter vi absolut till Flowey. Flowey kommer bara in och bara fire. Let's go. Det är bra. Man vet, jag var jättenervös när jag såg att hopp där på sidan. För jag vet ju av att hopp har liksom... I alla fall de två. Vad var det? Fågel också. Så det är inte jättebra matchup med någon egentligen, men jag tänker att vi löser det. Yeah! Come on! Wow, du har matchup, du förstår verkligen det. Jo, jag vet. Ja, nu kommer riktiga styrka, nu kör vi! Absolut, det är bra. Branch poke! Au! Lägg av. Nu lägger du av. Jag är i och för sig ingen superbra mot fåglar, va? Ah, kom igen. Growl. Kom igen. Hopp. Hej hopp. Jag gör en double kick bara för att variera mig lite igen. Potion. Bu på dig. Double kick. Yeah, det var inte så starkt. Det var verkligen inte så starkt. Jag ville bara få lite variation. Ja, men då gör vi Ember nu då. Let's go. Jag är snabbare ett trots allt. Yeah! Awesome souls! Jag är rånervös för att förlora någon, by the way. Mjöl levde upp också! Så nice! Toast blev 15. Holy moly, Toast is on fire! Rookity! Okej, så ta ut bugsen så blir de körda. Åh nej, jag är i ett hörn nu. Det här känns inte bra. Jag måste verkligen vinna. Allt jag kan ska jag köra. Ja, absolut. Gör din grej. Rookity! Unnerve. Just det, för att det där bears till mig, just det. Oj, vänta. Är det någon av mina... Det här var inte effektivt alls. Nej. Men jag growlar på den här nu för att göra den svag. Bara för att jag är nervös. Jag är jättenervös. Peck.
Det är inte så starkt. Det är inget starkt alls, hör du. Jag gör en till bara för jag är rädd för superhet. Jag vill inte att de ska få någon sorts crit på mig eller någonting. Så jag bara, nej. You ain't go nowhere. Vi ska ta nu. 3. Ja, det känns bra. Nu kan jag köra lite Ember. Yes. Yeah. Jag hade bara kört Ember när jag varit nere nu, tror jag. Det är säkert för osäkert, tänker jag. Jag är så nervös för att förlora Flower Toast. Lasse och Mjöl är coola, men de är inte så coola. Så det är lugnt. Okay. Yes! Awesome sauce. Critical hit till och med. Det var till. Wow, critical hit! Wow, vad bra du är! Seriös kille. Han har lite tur också. Jabba dabba. Åh, Jesus! Oh, jag måste verkligen träna. Ja, det är bra. Träna på, du. Okej, så vi går in nästa. Det är min rival. Nu får du mitt league card. Tack så mycket. Tack. Och nu kör vi. Nu kommer första gymledaren kommer vi möta. Och det kommer bli rånice. Vi kör! Det är bra. Kör hårt. Jag måste gå in och heala. Jag blev rädd. Jag blev jätterädd. Jag tänker att vi ska gå och heala nu. Och sen så, hon kommer säga typ, det finns en mystisk Pokémon vi kan fånga vid den tunnelbanan där borta. Vi skulle kunna gå och möta det. Jag vet inte om den är låglevlad i och för sig. Vi kan se om det är någonting nu. Ja, förresten, finns en rare Pokémon i Wager Station. Sure, vi går och fångar den. Jag sa ju att jag inte tänkte ha med mitt main crew, men nu har jag inte så mycket andra Pokémon, så jag säger whatever. Och vi kan fånga den, och så får det bli vad det blir. Wager Station. Vi får in. För det är bra att vi fick lära oss flyga nu direkt. Det tycker jag är rånice i det här spelet. Man får det direkt i spelet nästan. Att bara kunna fly omkring bäst man vill. Det är bara så här, ingen cykel än! Attas bananer! Jag vill ha cykeln. Okej, ska vi se om jag kan fånga den här nu då? Och inte fainta. Jag är helt nervös faktiskt. Och då man kan fånga den direkt. Just nu en annan tränare som med armor pass. För är det här, är hon istället för den här killen med hatten? Har du armor pass? Ja, det är klart jag har det. Det är armor pass, kolla här. Får jag kolla på ditt armor pass? Där är den! Yeah. Slowpoke. En slowpoke. Det är en till att komma till tåget från Isle of Armor, alltså. Nej. Nej, jag ska möta den. Det är min nu. Är du Pokémon-tränare, eller hur? Den är i vägen lite grann. Skulle du kunna fånga den åt mig? Vill du battle för att fånga den? Jag gillar den. Nej, bra. Det är bra slowpoke. Let's go. Vilken level är den? Jag ägde nu. 12, okej. Vi tar ner den först. Growl! Eller vänta, det har ingen elektrosack, va? Confusion, nej precis. Jag blir rädd när den har en gul färg på sig. Det blir direkt så här, bara... Vad har den som är dangerous? Growl! Alltså, det kanske är super... Just det kanske är en special attack jag borde ta ner och egentligen i och för sig. Acid? Bruh! That's my thing! Hallå! Det är min grej. Mudshot. Bara för att göra någonting annat. Mudshot! Yeah! Nu är du seg. Jan! Nej, det är på mig. Just det är inget bra. Vi kör en acid. Acid! Men jag somnar nu, eller? Jag somnar. Attas bananer. Det är lite nervös. Jag ska pröva om jag kan vakna direkt. Kanske jag måste heala honom också. Toast! Det blir confusion på mig. Hur mycket skada? Den är 24. Ta 60 skada. Så gjorde den confuse också. Jag tror jag healar. Jag är rädd. I'm scared! Yeah! Toast kommer bli så bra när jag lever upp! John, I'm already asleep, man. Men gud. Kan sova du. Kom igen, Toast, nej. Ingen krit. Kom igen, vakna Toast.
Toast är bra. Bra toast. Jag var nervös för, din, för att du skulle slå dig själv. Nej, bra. Uff. Nervös in i bomben alltså. Kan det gult i alla fall, då kan jag stå på honom. Annars vågar jag inte. Okej, okay, bra. Let's go. Ja, så igen. Bra. Awesome. Okej, okay, nu ska jag försöka fånga den faktiskt. Jag kan vänta det rött också, men jag tänker att jag ska försöka göra nu. Absolut, gör din grej. Jag har 74 sådana. Okej, okay, vi prövar. Kom igen! Ja! Awesome! Åh, oh, vad nice! Yeah! Som en chef. Jag blev faktiskt lite nervös, men jag ska vara helt ärlig. Vill du ge ett nickname? Absolut, det känner jag ett nickname. Vi ska döpa den till... jag döper den till Ior. Efter Ior i Nalle Puh. Tyckte jag var bra namn. Varför inte, tänkte jag. Yeah, Ior! Som en chef. Ja, oh, tack så mycket. Slowpoken kan verkligen vara jobbig för den är så långsam. Wow, vad bra jobbat. Du fångar den där slowpoken så sjukt coolt. Ursäkta, här får du tillbaka ditt armor pass. Du kan åka om du vill. Okej. Okay. Jag åker till stället som heter Isle of Armor. Man kan fånga lite rare Pokémon där och göra lite träning. Vi kan mötas igen en gång. Ha det bäst, hej då. All right. Det var trevligare än en kille med hatten som jag mötte när jag körde Shield. Han var lite jobbig. Men vad bra! We did it! Vi fångade till och med en till Pokémon. Och det är som sagt event-Pokémon, så det är okej. Okay. Jag kanske får skriva in de reglerna så folk vet om det ifall någon frågar. Kanske bara för att vara tydlig, tänker jag. Okej, okay, så då får vi hit upp. Jag ska återigen inte glömma bort att heala. Inte glömma bort att heala. Väldigt viktigt. Det får inte hända någonting med mina boys! Mina boys and girls! Jag är så rädd att de ska göra illa sig, som sagt. Det blir bra. Så, perfect! Rest, let's go! Very, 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 very cool! Okej, okay, så undrar om Ior ska få vara med och äga det igen då? Det är frågan. Men jag vill säga. Först ska vi kolla. Jag fick ingen information direkt. Jag har pumpat upp information åt honom. Check summary. Own tempo. This Pokemon has its own tempo and it prevents it from becoming confused. Oh, I can't be confused. All right, cool. Acid John Confusion. Men vilka types? Nej, bara psychic. Varför är det... Jag tänkte att det ska vara typ lightning. För jag vet inte, när det är en gul Pokemon så är det bara, åh, det blixtar och under, magiska under. Men det är inte så det funkar alltid. She fick jag. Okej, okay, nu kör vi. Vänta, åh, vi kanske ska ändra ordningen. För vi får lite mer spännande fighter. Jag tar in... Lasse får vara... Har du en attack för övrigt, Lasse? Vi måste tänka på det. Ja, det är Confusion. Awesome. Då så. Då kör vi. Yeah, han är ändå level 11. Det är inte fyra skam. Hej, hej! Åh, om det är Pokémon gör illa sig så glöm inte bort att heala med potion! Och antidotes är också jättebra. Okej, nu är route 3. Så jag får fånga en wild Pokémon nu om den är här. Vi ska se. Oh, klank! All right. En klink. Tycker det kanske är, whatever. Okej, okay, så den här får jag nu slåss mot och fånga. Confusion. Yeah, all right. Not very effective. Wise grip. Okej. Critical hit. Det är lugnt. Det var inte värre än så med critical. Lite nervös ändå, men det är okej. Okay. Men vet du nu, inte bug, nej, bug kanske inte är bra, men inte mot steel, tror jag. Nej, det är lugnt, vi kör, nätter ner den här igen. Thundershock! Hey, du har electric med den där, right? I like it a lot. Den ska vara med vår team. Det, vilken bra catch, tror jag, precis. Jag hoppas på det här. Klink, lägg av! Okej, okay, vi kör. Pokeball, kör! Come on! Nej! Klink! Lägg av nu! Du gjorde inte... Tar en två eller tre skador med det där. Inte jättefarligt. Vi tar en Confusion. Och så länge den fängtar så är det lugnt. Ingen fängt. Oh! Det var en stark attack faktiskt. Jag blir nervös. Jag blir så nervös! Let's go! Pokémon, kör! Okej.
Okej. Okay. Okej. Okay. Yes, awesome. Snyggt. I like it a lot. I like it a lot. Åh, oh, nästan level power också, det är bra. Like it, I like it a lot. Okej, okay. De två små kugghjulen som är den här Pokémonen är närmare än bara en tvillingar. De passar så galet bra ihop. Okej, okay. Absolut. Klink, ska vi döpa till, vi döper till Link. Link. Linkan! Link! Nu är det låglevlad i och för sig, men jag tänker att det är lugnt. Vi har ju kommit ett nytt område. Det finns ju eld. Vi ska kunna göra så här. Vi kan levela upp dem lite grann med Flowey. Om Flowey bara bränner de här blommorna som är här bredvid mig här. Så jag skulle ha vatten för den där Vulpix också, men jag har ingen vatten just nu. Gossiflur! Kan vi kasta lite eld här, det blir bra. Eldlågor! Yes! Super effektiv. Cut them down. Aha, speed fell. Ain't the thing. Oh. Ugh. Frustrerande nära. Very cool. Du får lite XP också, tänker jag. Då kan jag linka på lite XP också. Yeah! Nästa gång jag fångar en ny, då kanske jag måste byta ut Lasse eller Mjöl. Men vi får se. Jag gillar nästan Mjöl med, för att Mjöl är roligare namn. Oh god! Vill vi bättre den där? Det kanske vi vill. Ska vi pröva? Vi har... Vi tar Mjöl då. Mjöl får vara... Den är kanske hög level. Ja, men vi kör. Whatever. Åh, du såg ceremonin va? Eller jag såg... Ja, okej. Okay. Absolut. Det såg ceremonin. Det var bra. Yeah! Last Ray. All right. Hur många Pokémon har du? Vulpix. Många har du? Ska jag säga. Nej då. En. Vi tar light screen. För du har ju bara light screen attacks, tror jag. Oopsan. Oj. Aj. Oh, snap! Wow, burnt! Ja, lite light screen, tror jag. Mjöl! Mjöl! Vi pitter ut mjöl, tror jag. Vet du om Mudge... Den här är inte water. Nu är Mudshot... Nej, det är ground. Så det är inte bra, men... Jag vill ha vattenattack för tusan! Det är bra. Jag, i alla fall tål jag i den här attacken. Så det är det jag vill säga, tänker jag. Ember, na. Ett skada. Not very effective. Not very effective. Inte alls effective. Oh! There we go! Very nice, very nice. Ember igen. Na. Na. Inte samma attack igen. Bad mistake. Your mistake, Ray. Inte okej. Okay. Yeah! Superchef, super awesome. Oh, mjöl är blöpp. Bra. Bra där, Björn. Och länkan. Det är bra. Han lade upp igen. Jag måste leva upp allihopa, annars kommer jag vara körd. Jag förlorade, men det var ändå spännande. Bra, det är en bra inställning. Det ska vara spännande, det är kul. Varför man förlorar betyder inte att man inte lärde sig någonting. Jag tror mjöl, vi swappar ut mjöl och så tar vi in Ior. Whatever. Ior, you got this, man. Okej. Där, vi ska kunna möta... I för sig, heal balls. Det är ju trevligt när jag gör så här i för sig. Vi ska kunna byta in Toast och... Nej, vad gör jag? Flowey. Och så möter du den där blomman där. Gossifier, vad heter den? Hej, oj! Oj, jag gick på den där. Rookidi! Det var inte det jag ville möta. Nu hade du tur, Rookidi. Nej, men det är lugnt. Vi tar ner den här också. Jag behöver... Alla XP jag kan få. Innan så... Jag kan ju ställa mig och grind upp alla gubbar egentligen. Men det känns som att jag vill ändå ha så här hyfsat tempo i den här serien. Jag vill ändå ska hända grejer. Jag ska inte bara stå och grinda upp massa levelar med den här personen. Det känns tråkigt, tycker jag. För det blir mer spännande om jag kör liksom ett hyfsat tempo och bara... Få se var du landar liksom. För det är ändå, spelet är ändå balanserat ganska bra på det sättet så. Direkt! Oh my god! Very cool! Oh my god, let's go. Okej, vi kör Ember. Let's go! Yeah! Cut them down. Hallå!
Sweet Scent. Är inte det också typ den träffar mig lättare? Evasioness. Evasioness. Ja. Evasioness. Försök säga det snabbt. Evasioness. Yeah! Got him. Very easy. Kolla. Och Link level upp också. Det är bra. Det är bra det. Det är bra det. Så chef. All right, snyggt. Oh. Hej, vill du battla? Och jag vill jättegärna battla. Absolut. Let's go. We'll make it happen. School girl Hannah. Okej, okay, Hannah, har du med, har du en hand champ? Oh. Den har inte, har en, det är fighting va? Vi prövar ändå med Ember på den. Jag har en lövet där och tänker jag att det kanske har, nej, det är ingen gräs där inte. Circle throw. Ooh. Byter den ut mot någon annan i mitt team? Oh, okej. Okay. Oh, men här har ju psychic, så det är bra. Confusion, let's go. Tackle. Annars var jag var lite nervös där faktiskt för Flowey annars. Woo! That's a lot of damage. Hang on, kom igen. Tackle. Na. Det är lugnt. Let's go. Åh, jag tog ner den. Snyggt. Åh, den var lite strong faktiskt. Men den är ju fighting då antar jag. Jag har alltid haft koll på allas element faktiskt. Och det är så jag lär mig. Toast level 16. Snyggt. Kanske den utvecklas. Du lär dig round. Är det round bra? Det är normal. Others can join the round and increase the power of attack. Ta bort den kanske. Nej, ta bort Supersonic. Det är bra. Let's go. Det är lugnt. Det är bra. Det är lite starkare attack i alla fall. Va? Mina Pokémon var inte starka nog. Inte den här gången. Kan jag, ska vi säga, ha mycket skada av någon? Flower har gjort illa sig egentligen. Jag måste faktiskt heal upp Flower, tror jag. Vi gör det. Ska vi heala Link också? Vi tror vi gör det ifall det ska hända något liknande igen faktiskt. Så, bra. Vi har ändå ganska många potions, va? Oh god. Oh, en grej. Burn heal. All right. Jag har en som är burned. Tjena, vill du slåss? Det var kom efter mig. Jag bara, absolut. Vill du slåss så går det jättebra för mig. Vi löser det. Min lilla bro. Hej, lilla bro. Ska du få lite Ember? Ja, det löser vi. Du med mig. Ja, men. Tror vi sätter ner på en, men inget sånt inte. Epic Peppic. Let's go. Ba-ba-down. Right. Så. Yes. Easy peasy. Jag är lite nervös för att, som sagt, att nu healade jag upp alla lite grann. Men det känns ändå som någon som gör när han byter ut mot någon som är skadad av mina gubbar. Och så är jag inte beredd på det. Skrämmer mig så mycket att det ska hända faktiskt. Oh, all right. Du ska levela upp, absolut. Klart Flower ska levela upp. Jag ska level 16. Let's go. Yeah! Awesome sauce. Flower utvecklas till en Rabut. Rabut. All right, very cool. Den tjocka, fluffiga fur. Päls heter det på svenska. Tappar ordet sen jag. Skyddar den från kylan och håller den och ger den ännu hetare attacker. Oh wow. Very cool. All right. I like it a lot. Vill hem battle. Oj, istället för en Pokémon hittar jag en tränare. Låt oss se hur stark du är. Absolut. Jag är redo. Marvin! Badoo! All right, det är bra. I'm Badoo. I'm sorry to say it, man. You gonna lose. Badoo! Oh, no! Critical till och med. Det är bra grejer. Very cool. Hänger med? Ah, okej. Gossifler. Det känns tryggt, hörrni. Det känns bra. Det känns som en bra omgång.
Bara gräsgubbar. Det är bra för Danneboy. Åh, oh, kolla! Åh, oh, Flowey! You crazy, Flowey! Åh, oh, lämna snupp mjöl också. Bra. Wow, dina Pokémon är jättestarka! Absolut. I know. I know matchups also. Very cool. Hej, hej. Åh, oh, tjena. Hej, gym challenger. Åh, oh, det ser verkligen, det såg bra ut där på öppningsceremonin, måste jag säga. Tack så mycket. Men vart är Hopp? Han sprang fram. Han är snabbare än mig. Ja, oh, han kommer verkligen jobba hårt för att komma upp komma fast sin brorsa. Åh, oh, berätta någonting intressant. Absolut, berätta intressanta grejer du. Se byggnaden där borta. Det är ett samma företag som är ägt Chairman Rose ägare. All right. Det är just efter Route 3 och det är en grotta där som man kan gräva upp massa olika mineraler och grejer. Byggnaden där borta så gör den till energi. Wow. Med andra ord så är Sherman den som ger Galar-regionen energi också. Det är ju jättebra. Wow. Ja, oh, jag förstår inte riktigt hur... Jag kan inte riktigt förstå honom på, men han verkar väldigt smart den där Rose alltså. Här får du någonting. Här får du en escape route. Det får du för mig. Varsågod. Wow. Very cool. Ja, ah, då kan man ta sig ut i grottor. Ja, oh, jag hittade upp lite Pokémon också. No way! Det var väl så nice. Ja, ah, det är en jobbig resa, men nu kör vi. All right. Tack så mycket. Det var ju riktigt bananas, måste jag säga. Oh god. Pokémon kör. Pokémon kör. Att han är. En revive. All right. Det kommer inte jag använda så mycket av. Ooh. Jag vill jättegärna, jättegärna att Toast slasher någon vattenattacker, va? Jag vet inte hur det fungerar med de här. Om de gillar de här... Vad är det med ground? Jag kommer aldrig ihåg vad ground är bra emot. Men ni kommer förmodligen skriva till mig i kommentarerna. Men vi prövar Mudshot, för den är ändå lite blöt. Ja, det verkar som att ground är bra mot sten då. Kan det vara grej? I don't know. Maybe. Smackdown. Ow! Stopp och belägg! Nu börjar vi få lite... De här tål lite grann ändå, så att... Men det är lugnt. Uff. Snyggt, så jävla, det är bra. Vi kommer få mycket att kämpa här, tror jag. Det här kommer bli svårt. I grottan, alltså. Lasse levelar upp och Mjöl levelar upp till level 13. Snyggt. Lasse och Mjöl, de håller varandra i hand. De bara levelar upp tillsammans. Det är bra, det. Okej. Jag ska hit och kolla. Är det här... Oh, god. Hej. Vill du battla? Åh, tänkte du gå förbi mig utan att titta på mina Pokémons? Nej. Nej, skulle aldrig göra. Kaylee! Ja. Oh. Kaylee, vi ska vinna mot dig. Purrlion! Ja. Oh. Ja, oh, det är fantastiskt. Är den... Vänta nu. Den är normal. Så då vill jag ha fighting, va? Det här går ganska bra också. Scratch! Stålbelägg. Jag prövar Mudshot också. Varför gjorde jag inte round för den nya grejen? För jag prövar den, för det är som grejen. Jag måste testa mig fram. Growl. Na. Inget sånt. Vi har en round. Let's go. Round! Yeah. Very epic. Okej, okay, så vad får vi? Linken levelar upp, snyggt, det är bra. Undrar den levelar. Oh, Charge Beam, ja, tror jag. The user may use any remaining electricity to raise the special attack. Oh! Attacks with charge, okej. Okay. Oh, så jag kan charge den där. Okej. Okay. Absolut. Vi tar bort Bind. Det var fine. Whatever. Det blir bra. Don't need it. Skrovet. Men det är ju flying. Och det är ju jättebra om jag link då. Ja. Ja. Just det. Eller nej, skrovet är ju i korren. Tänkte jag fel nu? Jag tänkte fel. Attas. Jag tänkte rookery. Det är level 13, hörru du. Vi tar en Thundershock, va? Thundershock! Oh! Det var inte det starkt jag trodde det skulle vara. Aj. Okej.
Vi tar en charge beam. Let's go. Oh. Oh. Yeah. Yeah. Tail whip. Kan du få, kan du tänka mig defense nu va? Nej, det gillar jag inte. Det gillar jag inte alls. Vi tar en charge. Let's go. Charge. Charging power. Yeah. Special defense. Stop. Jag tycker inte om den säkert defense så mycket. I don't like it. Vad var den här? Okej, okay, så om jag använder electric den här gången så blir det starkare. Vad är det där stod? Vi kör. Charge beam, let's go. Oh, indeed. Så är det. Den var starkare den här gången. Okej. Okay. Sluta jag tail whip, vet du hur nervös jag är? Stopp. Men vi kör nu. Vi tar ner nu, kanske. Linkan, let's go. Ah, Linkan, du är bra du, Linkan. Fantastiskt. Det var lite kämpigt faktiskt. Jag var nervös. Hey, vinna eller förlora spelar ingen roll. Jag tycker det var kul att visa mina Pokémon. Ja, det är bra. Very cool. Very cool Pokémon, måste jag säga. Jag ska ta den där. Beat up! Okej, okay. Känns bra. Jag funderar om det är en grej jag kanske borde ha... här, jag borde kunna ta... Take it. Ta lite berries kanske. Ja, men... vi tar den. Jag vill ha den med Oranberries. Oranberries! Det är riktigt bra, faktiskt. Okej, okay, raw nice. Hörrni, det är så här. Vi har avslutat den här personen här. Ingen har åkt ut än! Jag har haft råtur! I nästa avsnitt ska vi gå och slåss mot den där brevbäraren eller någonting. Det blir awesome. Tack för att ni tittade på den här personen, hörrni. Jag uppskattar jättemycket. Skriv vad ni tycker om Nasslocken här nere. Och så ses vi i ett annat avsnitt. Det kommer bli råbra. Ha det bäst, hörrni. Hejdå! Hej!